Mobilen är ju mitt allt just nu. Den är med när jag sover och duschar. Och... Det är ju inte så att jag går och väntar på att telefonen ska ringa hela tiden. Min största rädsla är att telefonen aldrig ska ringa och att jag ska dö i väntan på mina organ. Ja, det var ju någonting som vi hade försökt undvika liksom. Jag ville ju inte inse att jag var så pass sjuk att jag behöver ett annat hjärta. Jag brukar kalla mig själv för Duracellkaninen. Det är ju så, jag går ju på ström. Det är ju det som håller mig igång. Jag skulle ju förmodligen inte klara mig särskilt länge utan den här mekaniska pumpen. Och så att... Jag får dialys ungefär 36 timmar i veckan. Så att min dialysbehandling är som ett heltidsjobb. Man anser att mitt tillstånd är livshotande. Och får jag inte mina organ inom en snar framtid så kommer jag inte leva längre. Att stå på väntelistan, det är helt overkligt. Du väntar på någonting som du hoppas ska ge dig livet åter. Men samtidigt måste du vara förberedd liksom på att det kanske inte går hela vägen. Det kan ta flera år, de kan ringa ikväll. Jag ser ju det här som att jag sitter i omklädningsrummet på en fotbollsmatch och går och väntar på att domaren ska blåsa till andra halvlek. För att när jag får ett nytt hjärta, då är det då jag kan börja leva på riktigt igen. Man vill ju inte sluta leva, man vill inte sluta existera. Det här är mitt liv. Det är min son. Det är min man. Om jag bara orkar och håller i lite till så kommer ju den här stora dagen komma när jag blir transplanterad. Jag planerar inte för något annat än att det här ska gå jättebra, att jag ska bli frisk och kry och kunna vara som vilken vanlig människa som helst sen. Det som håller mig igång det är min familj. Jag ska klara det här för deras skull. Jag ska klara för min skull också. Såklart. Kan jag börja? Hej alla nära och kära. Hej de vännerna jag aldrig hann träffa. Och hej den parten som jag aldrig hann gifta mig med. Hej Jimmy, det är mamma. Om du ser den här filmen så betyder det att jag är död.